Tjingelångan och välkomna till den här videon. Nu ska vi äntligen ge er en uppdatering om vad som händer med Ford Escort Cosworthen. Den köptes ju för ett år sedan i tron om att det bara skulle vara att hinka i den gamla motorn som stod vid sidan om. Det är ju som vanligt, det blev inte riktigt så. Så att det har hänt en jäkla massa grejer. Det är faktiskt inte så långt kvar innan den ska startas upp och kanske inom några veckor så är den väl i alla fall up and running och förhoppningsvis mappad och allting sånt. Men för er som inte vet så är ju det här en Ford Escort Cosworth från 1993. Det var ju extra allt på den här med världens jävla pangmaskin. Kevin, du får klippa in lite vad den här bilen har gjort innan. För den är välkänd på Stockholms gator så att säga sent på kvällarna. Så att en jävla massa effekt och massa grejer. Skitfin bil. Den är ju omlackad en gång i tiden. Väldigt, väldigt bra gjort i Volvos laserblå. Och det är ju för att Stian Hafsängen höll ju på att börna runt med sin VRC Cossi på gatubil i början av 2000-talet. Så det blev en jävligt populär färg. Så planen var ju att den skulle lackas om egentligen. Men det är så jäkla bra gjort och det är en del av historien på bilen. Så att det har vi struntat i. Men nu sitter det i alla fall typ en ny motor och allting sånt i den. Allt är genomgånget. Så Putte ska få komma in sen och berätta lite vad vi har gjort med den. Eller vad han har gjort med den rättare sagt. För jag har inte rört många skruvar på den här just nu. Och som sagt, planen var ju bara att sätta i den gamla motorn. Men det visade sig när vi öppnade upp den att det var lite små grejer och sånt som kanske inte var supertoppen. Annars så, det är väl inte så mycket att säga. Ni vet ju att det är en motorsportkaross, vilket är ballt. Så det är ingen taklucka och det är i vevar och grejer. Så ser de lite lättare och sådär. Men annars, som sagt, den har varit borta inte riktigt ett år, men snart ett år. Så att det börjar bli dags att sparka igång den här igen faktiskt. Men det här är ju den bilen som flest har frågat om hur det går med den. För att annars har jag ju Sierran också som står här bredvid. Och den har ju funkat jättebra. Nu ska den bara fixas några små grejer på. Putte, du får nästan berätta vad som är gjort. Ja, vad har vi inte gjort på den här? Till att börja med har vi gått igenom hela drivlinan. Diffar och grejer, kolla alla spel och det. Bytt lite damasker på drivaxlar och så. Sen har vi byggt om fjädertorna här fram nu för justerbart. Och nu sitter det ju ett par ganska cheap Charlie BC-coils tror jag. Gas. Ja, gas-coils på den. Så att självklart så ska ju våra polare på Elins har ju lovat att det ska bli rejäla grejer här under. Så därför är det ju förstärkt och tillfixat och sånt där. Och sen ska vi lägga till med drivlinan under så är det ju inte originalgrejer. Det är väl fixit drivaxlar. Sen är det en ludde dogbox, en rakskuren låda. Quife diffar, så är det 7,5 tums diff från Sierran i bak för att vara lite kraftigare. Förstärkt diffhus i fram. Det är massa nya roliga bär- och länkarmar och annat sånt här som ska på. Och det här är väl på riktigt? Det är ju inga skojgrejer. Alltså. Det där är det de åker med på rallybilarna. Alltså. För att hela bakvagnen är ju något annorlunda, eller hur? Ja, den är ombyggd för att få rätt geometri och uniballs och grejer överallt. Och bilen var ju som sagt, det var typ en dragracingbil innan. Alltså mer eller mindre. En gat dragracing. Ja, de har ju kört rakt fram med den. Liksom. Så att nu är ju tanken att det ska byggas som Evo 6 så det går att svänga med grejen också. Och nu blir både fram- och bakvagn rejäla. Liksom. Ja, precis. Och sen ska det in med en hojlinare så får vi se vad de kokar ihop för någonting. De har lovat att de har ett riktigt jävla röka-grejer liggandes i alla fall. Bytt styrsystemet till ett Max ESU-race. Byggt ny kabelhärva. Sen har vi byggt nytt soppasystem med catchtankar och grejer. Så att vi har koll på läget där med. Men sen är det väl det här runt omkring nu då med all såna här gamla Ford El och grejer som vi ska gå igenom och rätta till och finish och få ihop det här sista liksom, innan vi startar upp den. För det är en gammal bil. Det har ju varit många kockar i grytan kan jag tänka mig genom åren som hållit på att rycka elen och grejer. Så att, för bilen är ju jävligt fin. Och vi hade väl kanske hoppats eller trott att det inte skulle vara riktigt lika mycket små detaljer. Men jag kände också när man ändå gör det så är det lika bra att göra det men ordentligt. Fan, man vill ju bara kunna vrida på nyckeln och köra. Liksom. Det är ju en av mina absoluta drömbilar, en Escort. Då vill man ju ha den som man... Det är lika med motorn med när vi fick gå igenom den och byta kolvar och grejer för att de var slitna. Det var lite frätskador i lopp och sånt där som vi har åtgärdat nu. Så att motorn är ju byggd nu av Trendab. Jajamän. Så det är väl rallycross-killarna där nere, eller rallygänget rättare sagt. Nya kolvar, nya stakar, kammar.
Insugskammen är bytt, så har de portat toppen lite till och putsat lite där de tyckte det gick att ta lite mera liksom, för att få lite till liksom. Så här, vi kan ju gå igenom typ, det är ju fan inte mycket som original alltså. Nej, det är det inte Det heller. satt ju någon Bamse-IC på den sen innan. Sen har vi hängt på en ny turbo wastegate från G1. Ja, men precis. Hette den G38? 825 var det. 825 och Gen 2 då, så den ska ju... De lovar att det ska vara jävligt bra spol i den där i alla fall. Sen är det ju något annat grenrör och grejer såklart. Det är något eftermarknadsinsug och lite sådana pryls. Så byggt om till e-gas numera för att vi ska kunna köra lite antilagg och såna här roliga grejer. Ja, men precis. Att man vill ha lite, kanske inte så mycket pops and bangs, men man vill ju ha lite bra svar i grejerna. Och till er som, det har vi ju sagt innan några gånger, men den här luddelådan, det är ju en dogbox-låda som man bara sliter i växlarna. Jag vet ju inte, men det ska ju vara en väldigt speciell utväxling på den med, vad ska jag göra? 110 på ettan tyckte han sa. Ja, och sen gör han väl kanske en bit över 200 bara. Ja, precis. Så det är en rallylåda liksom. Ja, så det blir mycket tajta växlingar. Och då sitter ju också en ny CAE-skifter där inne så att det ska vara lite nice så. Men annars är det väl bara så här små detaljer, alltså bara så att allt ska vara schysst och lira och crisp och bra. Ja, precis. Ska vi gå igenom allt runt omkring nu bara och försöka, så vi kan starta upp den här. Ja, precis. Och sen så nu här under sitter originalbromsar på nu, det är väl andra skivor och belägg och grejer, men det ska också, det blir väl donera antingen Evons bromsar eller vad det nu blir för någonting, men det ska vara andra bromsar. Sen så har jag ju lite dålig koll, så här oljekylar och såna här grejer, det är inte original. Nej, det sitter inget original, så det är eftermarknads det med. Block i omfräst som det är på VRC-bilarna, så vi har oljefilter sitter på ramben istället. Det ska ju i teorin gå och pumpa rätt bra med den där turbon alltså, men det ska väl vara, planen är väl någonstans runt 650 säger alla ska vara. Ja, jag tycker inte det ska gå mer. Nej, och lyssnar man på proffsen så vill ingen att man går över det, men vi ska kanske inte göra det heller alltså. Men annars på insidan är det ju så här, de här trötta sparko-grejerna ska bort. För jag sitter inte alls bra i de här och det är ingen skön så, det ska ju i en annan ratt. Sen visste du mer om de här vita mätartavlorna, de är fan rätt snygga. Alltså det är ganska... Äter de birba, va? Det är väl sånt som de satte i alla de här eskorterna en gång i tiden när det begav sig, när de bytte liksom, för att få dem att gå längre och när den varvar mer och så vidare. Ja, och samma sak med de klassiska mätarna i mitten, så är det väl att den visar så du kan ladda på lite över 2 bar eller vad man ska... Ja, precis. Sen har vi återställt panelerna, vi satt en massa extra mätare och grejer och sånt där i också tidigare som vi har tagit bort nu. Tanken är, i och med att den här är ju reggad med bur, eller så här halvbur är det väl? Eller jag vet inte, räknas om det är väl det är halvbur. Ja, det är ju samma som Evon är reggad med det också, så jag vill ha lite samma stuk, att det ska vara så här. Det ska vara business under skalet, men ändå lite klubbsport-rally-feeling här inuti. Och som sagt, lite återställa så att det ska se mer original ut. Och sen här bak... Ny catch-tank och det. Förut satt det 2 pumpar i originaltanken då, så nu har vi byggt om för att slippa att det ska skvalpa. Och sen är det trångt i originaltanken med att få på ett bra sätt liksom. Ska vi med batteri och grejer. Och sen vet jag inte, sen jag har ju kvar den där som ingick till motorsportprylen, den här vattenpåsen som, den ska nog inte vara här inne, men det är ganska coolt, den ska väl hänga här bak på något sätt. Liksom. Ja, precis. Och sen har jag ju bett om att allt ska vara cleant och snyggt och det ska vara svarta slangar överallt och inga blåa gamla Samco-grejer. Nej, så där har vi fått byta ut samtliga slangar, för alla var ju blåa tidigare. Ja, men precis, allt ska vara svart så det är snyggt. Det är såklart sitter ju något annat AGA-system. Jag vet inte, nu kommer man behöva bygga en ny downpipe och sådana där prylar också. Det blir en ny downpipe på det nu, för det fanns bara en bit av den och den passade inte, så nu bygger vi en ny 3,5 tum. Ja, sen är det några typ VRC-ish speglar på den. Sen har jag ju såklart turbofans liggandes. Nu sitter de inte på Sierran, men sådana har vi. Annars, fronten är ju typ ish original, men med en sån här kolfiberläps. Ja, och de här hockeysticksen som är extra. Det är väl bara att nu ska prylarna ihop liksom det här sista. Ja, men precis. Och det är som alltid. Det har ju varit vänta på delar och prylar och... Vi väntar ju fortfarande på lite små grejer som inte har kommit än. Nej, det ska vara lite kralligare generator på den, va? Ja, precis. Vi får se, man vill ju ha en mapp med lite herrejävlar-effekt. Men jo, det är ju som att be om problem alltså. Jo, men sen är det ju liksom med den här nya Garrett Turbo när vi körde den... När vi bytte på Sierran, det var ju jättebra där, så att jag tror att det här kommer att lira. Ja, för trots att den är så jävla stor så sa de att den spolar typ som den andra. Liksom. Ja, precis. Så det blir lite spännande också. Precis. Ja, men det ska bli jävligt kul att se den ihop igen. Och så får vi se om vi kommer köra med den som den gjordes back in the days. Vi får se om vi vågar göra det. Men den ska i alla fall ihop nu, testas, köras, hoppas att allt lirar.
som sagt, ner till Öhlins, på med rejäla grejer i chassit och allting sånt liksom. Det blir väl lite test när vi får ihop nu mappan och deras test, så får vi säkert lite efterjusteringar i vinter. Jo, men så är det ju alltid. Man får väl se att allt lirar och funkar. Men det börjar i alla fall närma sig, så det blir jävligt kul. Så att hoppas ni som tittar, ni får väl kommentera vad ni tycker, om det är något man saknar och sånt där. Framförallt är det ju debaclet om färgen. Alltså det är lite så här 50-50, så att jag tror personligen att jag kommer att ha Ford Motorsport liveryn, tycker jag är skitball. Så att, men då blir den ju större delen vit. Men vi får se vad det blir för någonting. Kan bli Repsol också, eller så är den bara som den är liksom. Så som jag sa, jag är lite så här tudelad till den här färgen. Det är skitsnygg färg, men jag har lite så här innerst inne lite svårt när man har en annan färg än vad bilen inte såldes i. Och den här är ju mallardgrön i början, så en dag kanske. Men det som tar lite emot är ju att någon har lackat den så jävla bra en gång i tiden. Och du vet, alla de här listorna, allt sånt här är skitsvårt att få tag i, få det bra. Nu kanske man inte ser, men man vet sen när man rycker upp, alltså den är ju lackad överallt på insidan. Det är inga så här färgrinningar, det är skitsnyggt i dörrgångar. Så allting är ju verkligen så här svinbra gjort en gång i tiden. Så att lite därför tar emot också, om man skulle bara slita så här allting och lacka om det. Så att vi får se en dag kanske liksom. Men nu i alla fall prio bara få allt up and running. Statusuppdatering på eskorten, kommentera och såna här grejer om bilen och alla prylar. Så hoppas vi på att den startar vilken dag som helst här nu då. Så vi är helt beroende på när ni ser videon. Den kanske är up and running redan och skitgrym. Eller så har jag redan kört sönder något. Men det är väl statusuppdateringen som det är med eskorten just nu i alla fall.